Alltså, jag är lite förvirrad igen, och det är det här med ord. För att i morse gick jag in och tände på i vedspisen, och sen dricker jag för mycket. Jag dricker. Och nu är jag skittörstig. Och det låter inte så bra, va? Om man bara säger, nu ska jag gå in och tända på, och sen ska jag gå in och dricka, för jag dricker alldeles för mycket. Jag dricker varje dag, jag dricker på nätterna. Jag är jättetörstig. Och vad dricker jag då? Jag dricker te. Och nu är jag supertörstig, och då kommer jag dricka vatten, flaskvatten. Men om man säger det, att jag dricker för mycket, för jag kissar igen, och jag är törstig och jag går in och tänder på, då folk ser så konstiga ut. Jag vet inte varför. Så var det till polisen en gång, och han blev orolig, sa han. Jag vet inte, fast jag inte.